Hej och välkommen till Felix recenserar. Och det är dags för avsnitt 22 av Ronny och Julia. På morgonen visar Ronny stolt upp hans och Julias granmästerverk. Fint Ronny, inte alls illa för att vara en levande gran. Jag tror dock den är hyfsat död, eller åtminstone långsamt döende, i och med att de kuttat av den från roten. Tänk er det, er julgran står antagligen och skriker och smärta hela julen medan ni glatt dansar runt den. Hos Julia sitter de och käkar frukost för typ 1000:e gången i julkalendern. Julia tänker på julklappar. Julia kommer inte få några julklappar. Hennes föräldrar går ju aldrig utanför huset, så på sin höjd kanske hon får ett instrument som redan hänger på väggen. Och mamma Bianca tänker på att hon är förkyld. Ah, så Bianca har plötsligt blivit förkyld. Ja, de behövde väl en ny framtvingad konflikt nu när de kommer lösa problemet med temat i det här avsnittet. Senare på dagen går Ronny och Newton ut i trädgården, men Ronny vill fan inte hänga med Newton. Låt mig vara och sluta ha samma kläder som mig. Skaffa din egna stil för fan. Jag vet. Vi leker kurra gömma. Och så kan ju du hoppa ner och gömma dig i brunnen där borta. Nej, Ronny tvingar honom att räkna så att han kan smyga över och spela sin hemliga blockflöjtsignal för Julia. Jag kan inte nu, Ronny. Varför inte det? Jag... Äsch, vi leker sen. Det där är fan en av hennes topp 10 sämsta deliveries någonsin. Detta är som att kolla på en katastrofal lågstadiepjäs fast man känner inga av barnen. Anledningen till att Julia inte vill leka är för att hon ska fortsätta på Ronnys julklapp. Ronny kommer bli så glad när han får den här högen med ihoplimmade papper. Ronny ger sig dock inte och blockflöjtar sketan. Åh, han är så gullig när han tutar i blockflöjten. Ludvig råkar höra Ronnys lilla signal och tycker det skulle bli ett perfekt tema. Jag tror att det började på C. Nej, Nej, det börjar ju på T. Tut, tut! Efter ett tag så hittar Newton Ronny på hans geniala gömställe. Hittat! Vad bra, Newton. Det var nog exakt det där folk sa till Isaac Newton när han upptäckte gravitationslagen. Vad bra, Newton. Ludvig kan fortfarande inte lista ut vad melodin han hörde var, trots att han i avsnitt 19 hade så bra gehör att han kunde kopiera elektronikas melodier direkt efter han hört dem. I love you so I can die. Antar att det bara funkar när det passar sig. Samtidigt i labbet så häller Esther i lite munskölj i maskinen som blir till halstabletter. Undrar vem som kommer ha användning för det här? Nej, jag får nog fundera lite till. Vi kanske inte har räddat världen igår, men en och annan som är förkyld blir säkert glad. Ingenting kan hjälpa mig nu. Ja, men tack så mycket för den där övertydliga klippningen. För annars hade jag ju aldrig fattat att det var Bianca som kunde ha användning för dem. Alltså, de måste ju tro att tittarna är fucking dumma i huvudet. Eftersom att Ronny inte fått nog av att spela blockflöjt för dagen, så går han tillbaka och gör det. Så hans öron rör sig, som han säkert ska veta att han hör. Okej. Okay. Vet ni vad ni har gjort? Jag förstår att Ronny är rädd. Hade Ludvig aggressivt sprungit mot mig och skrikit hade jag också varit jävligt rädd alltså. Så nu har Ludvig hittat julkonserns tema. Han har dock inte valt hur resten av orkestern ska spela det, och melodin suger fucking dase, så han kanske inte ska ta ut segern i förskott. Sen är avsnittet slut. Vi ses imorgon med ett nytt avsnitt. Och då kommer ni bland annat få se Daniel Lemmisar gästregissera avsnittet. Och en kråka kommer picka ut ögonen på alla karaktärerna. Missa inte det.